Festfixaren Mikael Bindefeldt är väl känd just för att fixa fester. Men ikväll släpper han en bok. Min trädgård är en fest. Varför blev det en trädgårdsbok? Det låter lite så här klyschigt att säga att det var en bok som inte fanns på marknaden, men det är nämligen precis det, för att den här boken innehåller recept, alltså både mat och trädgård, min mat och min trädgård. Och det tycker branschen är komplicerat, och vet man inte vilken hylla branschen ska ställa, då är det en matbok eller är det en trädgårdsbok. Så det är otroligt svårt att liksom få till det där. Du får två hyllor då i butiken. Ja, de kan ställa den både på mathyllan och trädgårdshyllan, men det är en otroligt fin kombination av mat och trädgård. Jag tycker att, att de är så intimt förknippade med varandra, det jag odlar och hur jag tillagar det. Hur är det med odlingsintresset, Fredrik? Jag har många i släkten med gröna fingrar och är uppvuxen med trädgård. Och både när det gäller blomster, växter och grönsaker också för den delen. Sen har de här senare åren inte blivit någonting av detta. Det är lite svårt kanske med tanke på vart du bor. Ja, absolut så. Stenstaden Stockholm ger färre möjligheter till sånt här. Det är bara att känna. Kan du inte hänga ut en blomlåda? Ja, men ja, mina bedrifter i den här genren har varit obefintliga i närmaste. Har du något trädgårdsintresse, Lena? Sådär eller? Ja, intresset ligger väl i att jag uppskattar en fin trädgård, men jag vet inte om jag är så bra själv på att fixa den där trädgården. Då får du köpa de enkla stegen då. Ja, för mig är det bäst med växter som man inte behöver vattna så ofta. Typ orkidé och kaktus, pelargon. Ja, kaktus eller så kallade succulentes, tjockbladiga växter som man kan lämna i fred i flera veckor utan att de dör. Det är tipset alltså. Det är mitt tips till mig själv. Ja. Fram till du har läst den här boken, då kommer du kunna odla allting. Ja, annars får jag hälsa på Mikael istället, ja, på hans fantastiska sommarställe där det alltid är så fint och vackert. Hur är ditt trädgårdsintresse? Intresset finns, men jag kan inte påstå att jag har gröna fingrar. Det heter det väl, va? Ja, det heter gröna fingrar. Jag som har bott i USA alldeles för länge. Nej, vad heter det i USA? Green fingers. Typ. Jag tycker det är fascinerande och fantastiskt. Jag är faktiskt bortskämd med allt från grapefruktträd, vi har citroner i vår trädgård, vi har kumquats, vad det kan heta, och allt möjligt fantastiskt. Kaktus. Men det är väl jävligt lyxigt att ha det så? Det är otroligt lyxigt, för man behöver faktiskt inte göra så mycket i det klimatet heller. Nej. Utan det växer av sig själv. Så du har ju ett väldigt intresse, vad jag kan förstå, för odling. Varför är det så spännande? Alltså jag vet inte något annat eftersom jag är född med det. Så att det är inte så att jag bara ramlade över mig, utan jag är faktiskt sedan barnsben född med en passion för allt som växer och trädgård och blommor. Och sådär. Så att, jag vet inget annat. Det har alltid funnits där jämt. Klyschig fråga kanske, men vilken är favoritväxten? Om jag tvingas välja så här rakt då blir det nog pelargoner. Men det är ju lite recept i den här boken också. Är du en hejare på att laga mat eller hur ligger du till där? Ja, jag lär mig någon ny rätt lite här och där. Så att jag försöker att bygga ut min repertoar från min korvgryta så att säga. Det är ju kärnan jag bygger utifrån. Det är falukorven, eller? Ja, absolut, så är det. Men det är ju lite mat i den här också. Är du bättre på att laga mat? Lite bättre, absolut, det är jag. Vad har du för favoritmaträtt om du lagar själv? Jag tycker väl om, generellt så tycker jag om mat. Man kan plocka olika, att det är olika smårätter, det tycker jag om. Mm. Så att det inte bara är en, utan mycket att välja på. Den här boken som Micke släpper ikväll, den innehåller ju även mat. Vad har du för favoritmaträtt? I boken eller överhuvudtaget? Nej, överhuvudtaget. Överhuvudtaget kan ju definitivt, jag vet inte om en av Mikaels rätter som är faktiskt en av mina absoluta favoriträtter som jag någonsin ätit, det är hans galet utsökta potatissallad. Vad har du för tips då för de som inte är så duktiga på att odla? Ja, men då säger jag just det. Börja med en gammal hederlig pelargonplanta. Då kommer man lyckas. Absolut, garanterat.